Lägger ut spår nu. Nu lägger ett spår på cirka 200 meter ungefär. På detta sätt. Får vi se om hon kan följa det. Säker vi. Lite dykt. Riktigt dykt. Väldigt spårnogran. Jag har hittat det. Bra! Duktig tjej! Vad duktig du var! Vad så duktig flicka! Bra! Oj, duktig flicka. Ja, duktig tjej. Ja, du är duktig tjej. Är det din belöning? Är det din belöning? Ja, du gillar din belöning. Ja, du är duktig tjej. Ja, du. På väg tillbaks till bilen nu. Kolla hur hunden mår. Du tjej. Bra tjejen, jag är duktig tjej. Duktig tjej. Jag är duktig tjej. Ja, det är duktig. Ja, bra. Jag ska bara visa. Jag har vilka lampor jag har på bilen. Kan du bara hålla telefonen så? Ja, bra älskling. Och så tänder man och så blir det så här va. Det behövs när man jagar i skogen. Så ser det ut. Och sen ytan om. Ska vi bara se vad vi ska.